Ja, hallå, hallå. Då kom jag på att jag har lite bekymmer igen. Jag har börjat sno in mig i ett hörn igen. Hur som helst så jag har lyckats med det mesta jag har försökt med. Till exempel då så vill jag kunna justera bredden på de här två delarna. De är ju gjorda här och mirror där då. Så även en del hål är utploppade och blir överförda dit då. Men, och sen så kom jag på att jag skulle göra den här fronten och den ville jag skulle följa med då. Och då fick jag lära mig projekt, eller lärde mig lite om projekt, men jag fortfarande förstår inte riktigt projekt. Men om jag nu ändrar då den här bredden, oj, vad tog den vägen? Jag får kopiera den. Ctrl C, det är ju det här planet där som jag satt sidan på. Om vi ändrar den till, vi säger 200 då. Så tryckte allting ihop sig. Men, ja, allting tryckte ihop sig precis så som jag ville. Kanon, tänkte jag. Ska vi ångra det? Ja, ångrar vi det. Och så kommer jag på att ja, men den här vill jag ju också kunna justera. Och att cutouten här justeras efter den. Och då lyckades jag väl efter mycket om och men lyckades jag också med det. Så då kan jag ändra bredden på den här. Och det gjorde jag så här. Edit features. Ja, kopiera den då. Inte jag. Så jag har den sparad. Vad fan? Så jag har den sparad. Så. Och så skriver vi 80. Baba. Och allting följer med. Alla hål och allting. De hålen blir lite för nära varandra. Jag vet att jag borde göra det med parameters och grejer. Så att de fördelar sig. Men nu har jag gjort exakta mått på dem. Men hur som helst. Den här. Jag är tämligen nöjd med hur den här ser ut. Det är väl lite en del grejer som jag skulle vilja ändra. Men okej, okay. Vi sparar den. Och så uppdaterar vi den. Ja. Och så uppdaterar vi den då. Och då ser vi att alla hål här, monteringshål, de ska ju inte heller vara samma storlek. Så att jag kan ju inte projicera hur jag vill liksom. Men ja, jag vill att den här böjen här ska följa med liksom. Och cutouten gjorde ju det. De här hålen vet, ja, där de följer ju inte med då. Det har gjort någonting fel där i den också då. Projekt har väl projicerat från fel eller någonting. Men de här hålen följer med. Men, och så nu då, så att jag vill kunna justera allting i bredd och ja, även höjd egentligen sådär. Så ändrar jag liksom på ritningen så vill jag kunna justera i höjd. Men ja, så här långt fungerar det. Det som är grejen nu då, det är att jag har kommit på att det är absolut inte det här jag vill göra. spara. Utan, ja, det här, jo, delvis vill jag att det här ska kunna fungera så här då. Så nu är den sparad då. Och så uppdaterar vi den då igen då. Puff, blir den bred. Men det jag kommit på är ju att den här så kallade CDU:n, Control Display Unit, den är ju en färdig komponent, en enhet som jag absolut inte kan ändra bredd eller höjd på. Och den är ju monterad i de här railsen som sitter, som kallas Desus-rails här under. Så tar jag bort CDU-screen. Nej, det är ju den. Så ser ni de här railsen här. De kallas Desus Rails. De måste ha exakt rätt bredd och exakt rätt bredd. Och då är det ju liksom, så ändrar jag bredden så är det ju bara den bredden som är på mittendelen som ska ändras. Resten måste vara fast om man säger.
Och nu har jag ju snott in mig i ett hörn så jag inte knappt vet vad jag själv. Och jag vet att jag kan, om jag gör varje del för sig exakt rätt storlek, då blir det ju inte så dynamiskt. Men jag får ihop allting, men det blir ju inte särskilt dynamiskt. Och jag vill att det ska vara dynamiskt. För säg att jag kommer på att jag vill ha en större skärm här eller sådär. Om jag öka bredden med 2 mm så vill jag ju att den här skärmen ska kunna få plats. Ja, och så får jag tillverka det som ska vara under här. Men det här måste vara fast i bredd. Så då måste den här ändras i storlek beroende på hur jag ändrar de här i storlek. Den här mittenframen som håller Desus railsen, det vill säga den måste ändra i storlek om jag ändrar på den här och den här. Men den här är en egen komponent, så hur får jag den att ändra storlek om jag ändrar bredden på de här? Så jag har snott in mig i ett hörn nu så att jag inte riktigt kan ta mig ur detta. Om någon skulle kunna visa i ett YouTube-klipp eller liknande hur jag skulle kunna göra detta. Alltså bara göra 2 plåtsidor, göra en bit på mitten och sen så ha 2 fasta på varsin sida, fasta mått på varsin sida, och så ökar bredden, så ökar cutout, så ökar storlek på den här, så ökar whatever liksom. Och vi säger så här att på den riktiga då så är det väl en plåtbit som sitter på insidan här med de hålen, så att den ökar bredden lite på Desus railsen. Det vill jag också kunna lägga till i efterhand. Så att, men att då får ju bredden ökas. Eller någonting måste öka då. Jag vet inte vad det är som ska styra bredden på det. Jag vill ju ha dynamiskt liksom. Lite. Men. Ja. Tar vi sidan här så kan jag ju ändra sidan utan att någonting förstörs nu. Ja, om någon kan hjälpa mig så hade jag blivit jättetacksam. Jag har väl också kommit på att jag gillar mer top-down modellering än bottom-up. Alla säger ju typ till mig att jag ska köra bottom-up, och det är väl någon kvarleva, någon historisk kvarleva för hur man ska göra grejer. Men Fusion verkar ju gilla mer top-down modellering.